Alins, finns det några tuffare sätt att förlora på än så här? Nej, jag tror inte det. Det är otroligt tufft att torska på det här sättet. Det enda positiva är väl att vi gör fyra framåt. Ja, vad är det som till slut blir avgörande ikväll? Jag tycker väl det startar redan i första. Vi är lite nonchalanta i mittzon och tappar lite pucken och får lite överlägen. Där måste vi bli bättre, speciellt i den sitsen vi är i nu. Vi jagar en bra tabellplacering och då har vi inte råd att göra sådana misstag. När man har en sån match som Frölunda fast i minnet, påverkar det någonting utfallet av matchen, tror du? Jag vet inte, jag kan bara utgå från mig själv. Så för min del så, nej, det gör det inte. Men när man tittar tillbaka på de två sista matcherna nu så är det är två tuffa matcher då att förlora. Hur rycker man sig upp från något sånt här läge då? Nej, vi får bara kolla oss själva i spegeln och köra på. Kolla lite video och rätta till lite små saker så ska vi kunna lösa det här. Det finns ju ändå båda matcherna, senaste matcherna, är ni med länge och ja, men, kan ju absolut ta segern. Är det någonting man ändå kan ta med sig i slutändan? Ja, absolut. Som jag sa innan, fyra mål idag, sex senast. Så målproduktionen är det inget fel på, utan det är lite försvarszon och rätta till lite små saker utan puck.